Hej, jättekul att vi har fått äran att komma hit och prata lite idag. Vi kommer alltså från Framtidsfrön i Väst och jag heter Carolina Palmer och det här är min kollega Karin Sävetun. Och anledningen till att vi har fått en liten stund här idag är ju för att vi samarbetar med Göteborgs stadsmuseum i ett av våra inspirationsmaterial som heter Detektiverna genom Stadsmuseets bildarkiv Carlotta. Men tänkte börja med att berätta lite grann om vilka är Framtidsfrön. Vi är en ideell förening som jobbar med entreprenörskap i grundskolan. Och vi firar 10-årsjubileum i år faktiskt som förening. Men det startade för 12 år sedan i Linköping. En kollega till oss hade i uppdrag i ett EU-projekt som var mellan LO, Svenskt Näringsliv och Länsstyrelsen att resa runt i Sverige och se vad görs inom entreprenörskap i grundskolan. För det finns väldigt många eldsjälar ute på skolorna som jobbar mycket entreprenöriellt. Men det är många som uppfinner hjulet och det är inte alltid goda exempel sprids. Så syftet med projektet var att hitta goda exempel och paketera och sprida vidare. Och efter 2 år när det här projektet var slut, då hade man kommit igång i alla Östergötlands kommuner att jobba mycket ute på skolorna. Och då bestämde man sig för att starta den ideella föreningen Framtidsfrön som då ska vara ett stöd för pedagoger och annan skolpersonal. Så det skulle bli lite mer långsiktigt då. Och idag så har vi 4 kontor, ett här i Göteborg, ett i Linköping, ett i Stockholm och ett i Karlstad. Och vi är totalt 11 personer som är anställda. Men vad är det exakt vi gör då? Dels så har vi inspirationsmaterial som med olika inriktningar. Det är egentligen 7 stycken material. Många är digitala och det är detektiverna då som vi kommer berätta lite mer om strax. Och sen så har vi även fortbildningar. Vi har utbildningar och workshops i materialen men även utbildningar för rektorer och pedagoger i entreprenöriellt förhållningssätt. Vi handleder och coachar även arbetslag och rektorer. Och sen har vi en del elevaktiviteter också, bland annat en årlig framtidsfrämässa och nätverksträffar för pedagoger och rektorer och annat. Så det är lite bakgrund om vad vi gör. Men nu? Ja, nej, men det här ordet entreprenörskap, vi kommer ju komma tillbaka till det. Begreppet entreprenör och entreprenörskap har ju faktiskt kommit in nu i styrdokumenten för skolan. Och mycket av det handlar ju om att skapa en miljö som stimulerar att entreprenöriella kompetenser växer hos de unga. Och det handlar mycket om kreativitet och det handlar mycket om drivkraft och se att mina idéer bär. Och också att kunna samverka väldigt mycket. Att jobba med lite längre processer och jobba i grupper. Och att jobba med omvärlden. Men återigen så är det ju väldigt, väldigt mycket kreativitet. Och vi har en hel verktygslåda med olika sätt att träna kreativitet. Man kan ju tycka att det är lite löjligt med barn, de är ju kreativa, eller hur? Men det gäller ju att behålla det och förstärka det även upp i vuxen ålder. Så att vi tänkte faktiskt att vi skulle träna lite här. En kort träning. Testa lite. Så nu liksom får vi bara släppa och tänka att nu ska vi träna. Och det är helt okej att misslyckas, för det lär vi oss bara på. Okej? Första jag vill att allihopa ska göra var och en är att fundera på någonting som inte finns. Det är lite flummigt här. Till exempel guldfläckiga moln eller någonting. Någonting som inte finns. Och sen tar du tag i en granne och ska du berätta om den här saken som inte finns och berätta vad den här saken som inte finns inte kan göra. Varsågoda. En riktig utmaning, ja.
verkar. Vad härligt. Vad mycket det är som inte finns. Och vad mycket det inte kan göra. Helt fantastiskt. Har alla fått berätta? Eller var det en som tog över? Eller hur blev det? Det är ju underbart att se vilken kreativitet vi har här. Ett sätt att jobba vidare med en sån här övning är ju att faktiskt måla den här saken som inte finns. Och liksom skapa vidare utifrån det här sättet. Så det finns ju jättemycket bra, och ni har ju massor av exempel säkert själva också. Men det här är en av de övningarna som vi jobbar mycket med. Både med vuxna och med barn. Att liksom låta det bli tillåtande att få vara lite sådär fri i sina fantasier. Mm. Tyvärr hinner vi inte göra så många fler övningar idag, men jag ska berätta lite grann om, jag sa tidigare att vi har olika inspirationsmaterial och bara en jättekort beskrivning av respektive material och område, för de har lite olika inriktning. Vi har någonting som heter Make Difference som är ett digitalt webbaserat då, inspirationsmaterial som man kan jobba med i hela grundskolan. Och det handlar om att jobba med socialt entreprenörskap. Vi har byggt upp en databas med olika organisationer som bland annat Röda Korset och Fairtrade och Friends som har utmaningar som elever då kan jobba med gruppvis. Och så jobbar man med det här i flera olika steg då. Och sen så ska även organisationen då som har gett den här utmaningen ge feedback till eleverna när de har jobbat kring det här området då. Detektiverna kommer vi berätta mer om alldeles strax, så det kommer jag inte säga så mycket om nu. Vi har ett annat digitalt material som heter Miljörally, och det har lite samma upplägg som Make Difference. Det är också en webbsida där det är företag och organisationer nationellt då, som det är både företag från hela Sverige. Jag tror det är en 15-20 utmaningar nu vi har. Och kan man också jobba med hela grundskolan. Och där är det alltså riktiga miljöproblem som företag och organisationer har. För vi tycker det är väldigt viktigt att jobba verklighetsbaserat så att eleverna känner att det inte är påhittade case också, utan att det verkligen är på riktigt. Så då kan man jobba med det här på tre olika svårighetskategorier då, beroende på vilken ålder eleverna har. Sen har vi någonting som heter radioaktiv, och det är också anpassat för hela grundskolan. Och det handlar om att eleverna får förbereda sig och sända live radio under en dag. Egentligen, det är så att Framtidsfrön håller i eventet kan man säga, för att det, själva radiodagen är målet. Man jobbar några månader i en process med att förbereda ett radioprogram, och då har varje klass en halvtimme. Och här kan man ju få in de flesta ämnen. Det är ju liksom fantasin som sätter gränser. Så vi samarbetar bland annat här i Göteborg med Närradion. Och då sänder man på, vi sänder då på studentradions frekvens under en dag. Bjuder in våra medlemsskolor, och varje klass då har möjlighet att förbereda en halvtimme. Och det är ju allt ifrån, kan vara radioteater, tävlingar, recensioner, spelar in egna låtar och sänder. Det är allt möjligt. Men vi roddar liksom eventet, och det här är ju en spännande process där eleverna förstår att för att det ska bli ett radioprogram så måste alla vara delaktiga och man ansvarar för olika saker. Och sen det här live-momentet då i studion. Så det är också spännande. Vi har något som heter Företaget som är mer inriktat mot mellanstadiet. Och det handlar om att få en första insikt i hur man driver ett projekt, ett mindre litet företag. Och det kan handla om allt från att man bygger någonting tillsammans på skolgården eller till att man har en julmarknad eller en basar eller något sånt. Men att man följer en
ja, en liten struktur som vi har. Det är en elevhandbok. Det här är ett tryckt material. Att de första materialen vi tog fram då, när vi startade Framtidsfrön, gjordes i bokversion. Men vi jobbar hela tiden mot att gå mot då digitalisering, att alla våra material ska vara webbaserade. Sen har vi någonting som heter Hands-on som är inriktat i högstadiet. Och det är ett elevhäfte där man jobbar lite grann utifrån sina drömmar och idéer. Och det utmynnar, kan man säga, som i en väldigt enkel affärsplan. Så att man jobbar utifrån olika övningar och kommer fram till lite grann. Vad är det jag tycker är kul? Vad drömmer jag om? Vad brinner jag för? Och sen så har man som en liten minimässa i klassen där man visar för varann vad man drömmer om och skulle vilja göra. Och sen vårt sista material är företagsorienteringen. Och det handlar om att elever i mindre grupper besöker lokala företag som ligger nära skolan. Så att det handlar om mycket nätverkande och bygga upp sitt kontaktnät och att skolan ska samverka mer då med omvärlden. Och vi brukar säga att det är ett komplement till praon eller praktiken, vad man säger. Och det här är också ett tryckt material som vi kommer digitalisera snart. Men det handlar väldigt, väldigt mycket om förberedelse inför de här företagsbesöken. Så jättekort här nu om de här materialen som man sen kan läsa mer om på vår hemsida. Men vi får gå vidare om vi ska hinna här till detektiverna. Mm. Jag tänkte bara visa våran lilla sammanställning och varför man håller på med det här med entreprenörskap i skolan. Och liksom, vad finns det för effekter av det? Och det finns ju relativt lite forskning på effekter på elever, men lärare säger ju väldigt mycket. Så vi håller ju på att jobba fram mer effektstudier på elever. Men något man kan se i forskningen, det är ju just det här med elevmotivationen. Att det blir en meningsfullhet i det jag gör i skolan, och det kan få igång elever som annars kanske inte riktigt har förstått den här röda tråden med vad ska jag ha alla de här ämnena till i skolan och hålla uppe intresset och att lära sig för sin egen skull. Så, och då är det liksom den största inkörsporten till det, det är ju att man har en nära samverkan med omvärlden hela tiden. Och att det finns liksom en plan och upparbetade kontakter med omvärlden. För att eleven ska känna en meningsfullhet, att det ska vara verklighetsbaserat. Vi har gjort en liten sammanfattning egentligen av den forskning som är vad man säger är entreprenörskap i skolan. Och liksom, allting grundar sig ju i det här samverkan. Men också att eleven får uppleva och vara medarbetare till, där de är medarbetare till varandra. Men de är också medarbetare i den mån att de är med i planeringen av sin undervisning på ett sätt tillsammans med läraren, att få vara med i det här medarbetarperspektivet då. En väldigt viktig del är ju också att se att det finns ju flera vägar fram till ett svar. Och vi säger det kallas motverka facitkulturen då, att det finns inte bara ett rätt svar och det finns inte bara en väg fram, utan att genom att utgå ifrån sina egna intressen och sina egna drivkrafter så kommer man också hitta fler olika svar. Så det handlar om hur man konstruerar uppgifter i skolan. Och att få testa sina idéer. Det var ju ett litet exempel här. Att få testa sina fantasier och få testa sina erfarenheter och sina egna idéer på lösningar. Jätteviktigt. Och i detta blir att man jobbar ämnesövergripande självklart. Det blir en naturlig del när man jobbar med verkligheten. Och det här med företagande som vi nämnde här lite grann med affärsplan och sådär. Det handlar inte om att alla ska starta företag i första hand. Men det handlar om att det ska vara lika naturligt att bli anställd som att starta företag för Sveriges ungdomar. Det ska vara lika tillåtande. Och också att man ska få reda på lite mer och vad det innebär att driva företag. Och att egentligen bara veta vad är det för någonting. Så det handlar mycket om att också möta företag då. Och detta alltihopa blir ju väldigt motiverande för eleven. Och detektiverna. Jag tänkte vi börjar så här. Vi gör en liten bildanalys. Detektiverna handlar om foton.
Så återigen då, fundera en liten stund. Vad är det du ser på bilden? Det är ju nummer ett. Vad är det du känner när du ser den här bilden? Och vad får du för frågor? Ta grannen och bubbla en liten, liten stund. Ja, nu har vi inte så lång tid på oss, annars så skulle vi kunna hålla på med det här hela eftermiddagen. För det här är ett sätt för oss att introducera, att jobba med bilder och bildanalys. Och ni, jag märker ju, det sätter ju igång både tankar och känslor och frågeställningar hos oss. Och det är ju det som är liksom hela grejen, att få igång ett intresse hos elever. Och när vi jobbar med, jag tänker inte liksom gå vidare i den analysen, för det här är liksom ett sätt att jobba med bildanalys som finns med i det här materialet, detektiverna. Men det handlar om att utgå ifrån ett fotografi. Och då så vill vi ha det historiska perspektivet på det här fotografiet. Så det första steget när man jobbar med detektiverna, det är att hitta ett gammalt fotografi. Och gärna ett ifrån elevernas närhet. Och det kan vara ett fenomen. Det kan vara en tradition, det kan vara ett yrke, en uppfinning eller en byggnad eller ett landskap. Vad som helst. Men att det ska vara någon koppling för eleven så att de känner att detta är liksom meningsfullt. Och att sedan göra den här bilden så levande som möjligt för sig själv. Och då gäller det ju verkligen att vara detektiv. Att det finns det liksom något arkiv där jag kan få mer information om det här och hur det var. På den här platsen till exempel för 100 år sedan. Finns det någon jag kan intervjua? Och var ska jag liksom hitta den här informationen? Och här kommer vi ju berätta lite mer hur vi har jobbat med Stadsmuseet. För det finns ju så mycket arkiv. Det är ju fantastiskt vilken tillgång det är. Och för skolan att förstå det, hur man kan använda det. Del två, det är att faktiskt ta ett nytt fotografi ifrån det här fenomenet som man har valt att studera då. Det är en byggnad eller fenomen. Och gärna göra det utifrån samma vinkel ungefär som det första kortet är taget, för att man sen ska kunna morfa ihop de här bilderna så att det blir en härlig bild, ett väldigt bildspel där de går in och ut i varandra och också då sätta sig och analysera vad är det som har hänt under de här 100 åren kanske. Vad är det för förändringar som har skett rent landskapsmässigt, byggnadsmässigt men också tankemässigt och värderingsmässigt, för det kan ju också vara den aspekten man lägger på det. Vad är okej? Vad var okej att säga i den allmänna debatten när det här kortet togs och så vidare. Och det tredje steget är att också se, ja, men vad tror jag om 100 år om det här samma fenomen? Hur tror jag att det kommer vara? Och att få diskutera och fundera och ta fram underlag till det. Och allt det här kan man ju då ladda upp och använda vår webbsida och visa på sina arbeten. Man kan jobba på svenska eller engelska. Detektiverna delar vi, den sidan delar vi med 7 andra europeiska länder. Så man skulle ju kunna ha ett sådant samarbete också. Jag tänkte bara visa en gammal bild. Nu är det en fruktansvärt pixlig. Men det här, det är Vasaloppet. Första Vasaloppet 1922. 119 deltagare. Här är Vasaloppet förra året. 58 100 deltagare. Det är ju ett typiskt fenomen. Nu är ju inte det så nära här. Men det kan ju vara något som berör oss ändå. Men typiskt så. Och vilka frågor ställs av eleverna i samband med detta? En annan förändring i ett landskap är här nere från Tjeckien. Jag vet inte exakt vad byn heter. Någonstans utanför Prag. Så här såg det ut för ungefär 100 år sedan. Och så här ser det ut idag. Mm. Det kan vara ganska dramatiska förändringar. Nu är den ju extrem
Man har alltså anlagt en damm över hela byn. Det ställer mycket frågor. Ja, så arbetsgången är ju helt enkelt mycket att samla in och välja och samla berättelser. Nutiden, bildanalys, framtidsvision, att få visa upp. Men också jobba väldigt mycket med feedback till varandra. Liksom att bygga vidare på frågor, det gjorde ni bra, det här funderar jag mer på. För att det ska bli det här lärandet tillsammans. Och att själv få värdera sitt arbete och utvärdera. Kort. Så. Ja, och nu har vi ett kort litet exempel här nu. För nu tror jag inte vi har så mycket tid kvar. Franska skolan jobbade vi med i årskurs 5 tillsammans då med Stadsmuseet. Och alla på Franska skolan har ju fransk anknytning. Så det finns något som heter Franska tomten som ligger här nära kasinot som de jobbade med. Det var en klass som delade in sig i olika grupper. Då. Jag vet inte om ni kan se här. De hade en dokumentationsgrupp och de analyserade och fotograferade och skrev om de andra grupperna. Men sen valde de också då lite olika gator kring det här området, då, Franska tomten. Och sen gjorde de helt enkelt då, som Karin berättade precis, att de var här faktiskt på Stadsmuseet och jobbade. Och då sökte i Carlotta och de satt här och jobbade. Och sen så besökte de platserna och tog foton på och försökte ta samma vinkel på hur det ser ut idag. Och sen då, ja... gjorde lite eller var lite detektiver och undersökte och skrev om vad som de ja, var, vilka förändringar som hade skett och sen byggde de på med det här framtidsperspektivet. Sen så hade vi en framtidsframmässa på Världskulturmuseet där de ställde ut sin utställning och allting då de hade kommit fram till. Och sen gick den utställningen då vidare så att den stod faktiskt, det här är inte en jättebra bild men den stod här på Stadsmuseet i en månad ungefär. Så vi tycker det är jätteroligt att vi har möjligheten att ha det här samarbetet och vi hoppas ju att det kan fortsätta och utvecklas. Och vi har ju kontor på flera orter och jobbar nationellt så vi är ju jätteintresserade av att samarbeta med fler museer och arkiv och så just för att eleverna ska kunna på ett enkelt sätt ta del av gamla fotografier. Och vi har som sagt en hemsida www.framtidsfrom.se där man kan läsa mer. För nu blir det ju en jättekort beskrivning av oss och just våra material. Men ni får jättegärna gå in och kika där och vi är kvar i pausen och så. Så ni får jättegärna komma fram och prata med oss om ni har några frågor. Och nu är vår tid ute för några minuter sen. Ja, fast ni är väl. Stäng inte av. Det är tidigt.